Känner du, om du känner att du drar emot, dra ett mothugg så fort du kan bara. Vad fan var det? Du kanske fått en liten. Nej, jag har lyckats få något skit där. Hur länge har han varit på nu då? Vad har du fått för något? Den är strulad med mig när jag var fiska. Han har fått en pinne, bubba. Ja, det var roligt. Jag tar fram bågen. Ska du väga den? Nej. Vad kan det vara, en 30 grams? Det var nästan lite, det kändes nästan som det var något på.